God morgon, det är midsommar. Jag glömde att koka ägg igår, så jag behöver göra det nu. Då släckte du. Ja, men jag ska flytta då. Ja, men jag tänkte använda det ljuset. Då testar vi här. Dagens outfit. Bekväm sommarkjol. Man ser ju typ ingenting i solen nu. Nej, den stod lite roligt. Det är dags att börja på midsommarlunchen. Kolla så söta. Jag har hittat ett recept på ett potatispaket. Så det är det jag tänkte att jag ska göra. Så jag håller bara på så här för att koka potatisen lite. Sen så ska man ha på rödlök, man ska ha citron, salt, smör, dill, gräslök. Och sen så ska det in i ugnen. Egentligen ska man köra det på grill. Vi har ingen grill, men man kan göra det i ugnen också. Ska vi byta snart? Ja. Ja. Så. Vi ska ha lock. Det är ett halvt kilo. Alltså det är inte mycket räknar det här. Jag förstår inte vad du menar med att det inte blir mycket. Nej, men man tror ju att det är med. Nej. Jo. Det gör man. Massa salt. Svart puffer. Nu behöver vi bara hitta för att prova det. Men jag river mig varenda gång. Men då river du för långt. Det är därför du behöver göra det. Kolla här, så söta små potatispaket. Nu ska de in i ugnen. Vi har en sido att testa. Mm. Herrgård. Nej, jo. Herrgård. Är det kivix? Du sa smultron. Det här är hallon rosé fläder. Oj. Det hittade jag på själv. Det var inte smultron. Det var hallon rosé fläder. Eller hallon fläder är det då. Ja. Det ska vara liknande rosé. Det var inte smultron. Fel om mig. Men du gillar hallon. Ja. Du gillar fläder också. Så det kan vara gott. Oj, vad fint det heller. Skål. Ja. Smakar mycket fläder. Inte så mycket hallon. Jo, lite eftersmak. Först kom det typ så här massa hallon, men sen försvann det. Men den var god. Ja. Det här var gott med alkohol. Här har vi midsommarlunchen. Vårt lilla potatispaket. Sen man ska få en räka. Jag tror inte hon vill ha. Hon brukar inte vilja ha. Vi har ägg. Sebbe har senapsil. Tonen. Nej. Alltså jag tror inte hon kommer att äta den. Hon försökte. Eller? Jo. Åh, midsommarräka. Mums. Jag tror det jobbigt brukar vara att hon brukar vara för stora. Men jag försökte dela den lite nu. Ja, hon har problem med att tugga den. Oj, skål. Skål! Det var gott. Ja. Det var gott. Det var väldigt bra. Mm. Nu blir det liggande läge här i... soffan. Not a single other person who has ever experienced this issue. But I guess this zone here, which is a it's a vulnerability shield and of course a pacifier during the Civil War or like World War One sends home to his wife. It's like, yeah, half the squad. Vad som mest vi har där. Siri ligger under filten. Sen man ligger där. Jag skulle vilja testa mitt nya objektiv för att testa att ta några
bilder med denna kamera och objektivet. Men gud vad den blir insummad nu. Och det var rosor där borta och shit. Utvärdering av objektiv och kamera faktiskt. För jag har inte direkt fotat med den innan. Inte så bra. Men Canon-kamera är ju väldigt mycket bättre. Men nu har jag inte köpt den här kameran för att jag skulle skjuta med den, utan den är ju bra på att filma. Men jag håller mig till den gamla. Jag... Hej Selma! Jag vet inte riktigt. Hej! Hej lilla midsommarkatten! Jag ska börja baka på ett bröd. Det här är Hawaiian buns som man ska faktiskt ha i... inte apelsin, ananasjuice i själva degen. Så det är det som ska göra att det blir lite sötare. Aldrig testat innan. Så vi får hoppas att det här blir gott. Den här ska jäsa i en timme. Kaos in the house, stegen rymmer. Det har gått en timme nu i alla fall. Helvete vad den har växt. Åh, oh, så nice. Det här ser så nice ut. Vi ska se vad det ska. Men ska vi inte rulla dem? Eller lägger vi inte ut med sån skär? De är i rätt form. Klä en ungsform. Och så ska man lägga i bullarna så. Okej. Okay. Ta bakplåtspapper. Ja. Vad är det man inte släpper från? Man skulle mjöla arbetsytan. Så det får vi göra. Så jag är så taggad på att testa det här brödet. Det finns ju typ ingenting godare än så här hembakat bröd. Sen så orkar jag ju liksom inte göra det särskilt ofta för att det är väldigt tidskrävande. Dela degen i 15 bitar. Okej. Okay. Det här har fixat alla. Men de ska ju rullas. Ja, men nu ser det typ lite jämnt ut. Ja. Den har lite i och det är nog lite mycket i den. Okej, okay, vad ska du lägga där då? I den? Jaha. Okej. Okay. Och så ska vi rulla dem till bollar. Så är de typ eller? Mm. Kolla, de är så släta där. Ja, det vet jag inte hur vi gör. Nej. Det känns inte som att det här är lika kletiga som var. Eller? För jag tror inte att jag rullar det med hjälp. Det var det bara, eller? Say I'm gonna make it. Vad är det för låt? Sympathy. Med Too Close to Touch. Den får jag upp på YouTube hela tiden. Jag tycker den är bra. Man har tydligen gått bort han som sjunger den. Det visste jag inte. Lite osnad. Lite synd. Åh, då sjunger inte han med. Nej, det är svårt. Faktiskt. Men hur får man dem att bli släta? Det är nog att de typ ska vara mer kladdiga för att då... Ja, de kanske ska vara kladdigare än vad de är. Mm. Hur gör man det då? Så att allt är kladdigt liksom. Ja. Work them balls. Det känns... Nej! Vad är det för jävla bollar lite... du känner som så här stora? Nej. Jag vet inga bollar. Okej, okay, hela kungen då. Nej. Jo. Mycket fasta. Kasta inte med dem. Nej, Sebbe! Sluta! Glatt att jag kollar, jag kan sluta mot den också. Fel hand, fuck. Vad sa du? Vad skulle du bli? 15?
Ja, det kanske inte det. Det blir tolv. Har vi gjort dem för stora då? Men jag tyckte det här var bättre för att få med perfekt. Men jag tänker, hur stora blir de inte nu när de är här färdigbokade sen, tänker jag. Ja, de ska göra så. De kommer också här. 30 minuter till. Men vad gör den där? Den får inte plats där. Men den ska ju stå ovanpå dem. Jag fick ju ta bort dem för att jag skulle ta upp denna. Så här ser det ut nu. Och de här ska jäsa under den här. Du får ta en ny handduk. Under den här. Vad är det här? Kunde jag ha öppnat alla skåpar innan? Jag hade den öppen också. Så vi gick rakt in i den och slog i huvudet. Jag tänkte att jag ska passa på att göra laxen under tiden som brödet jäser. För sen så ska ju brödet in i ugnen. Och sen efter det så tar det ju liksom skitlång tid om vi ska göra laxen efter det. Vi börjar bli lite hungriga. Så jag passar på med den nu. Vi kör salt, svartpeppar. Det blir sånt här jättesimpelt recept. Men citron, jag tänkte jag ska använda sista av citronen som jag har kvar. Och även så här lägga på skivor. Mm, kolla kolla. Och så in med den i ugnen. Typ 20 minuter. Hej Samma. Hej. Hej. Lilla Samma. Lilla Samma. Samma Pema. Siri har placerat sig under filten och hon har legat där flera timmar nu. Mm. Hon tar åt sig fläcken. Det har faktiskt varit jättefint väder idag. Och är fortfarande. Så verkligen tur med midsommarvädret. Man hade ju helt klart kunnat vara ute och äta och typ spela kubb och sånt skit. Ska vi spela kubb med Samma? Tror du inte hon spelar kubb? Ska vi använda Samma som en sån kubbpinne? Slå ner Samma. Ja. Slå ner Samma. Du fäller så jävla mycket. Det känns som hon tappar vinterpälsen nu. Hon ser ut som en sån fällande husky. Miam, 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 miau. Samma, du får vara försiktig. Du kan inte andas i den. Oj. Nu har bunnarna just färdigt. Så då tar vi ut laxen. Var är mina katter va? Ni är här ju! Vi sitter där. Där har vi fina Siri-linen. Hej Simon! Under tiden vi har brödet inne så tänkte jag att jag bara ska fixa typ ostbrickan och lite sånt där. Jag ska lägga ut mozzarella så här på papper innan bara så att de inte är så himla blöta. Och så här förstör allting annat. Sen har vi lite brie. Vi skär upp en bit. Oh! Nej! Kniven gick sönder! Kniven? Nej! Ja, så kan det gå. Och så lägger vi mozzarellabollarna. Sådär. Så har vi lite så här, sånt här som jag älskar. Massa så här plock, mat och grejer. Bollarna ska penslas med smält smör direkt när de kommer ut. Det luktar himmellika. Ja. Look at this. Det är de största bullarna jag har sett.
Ser inte nice ut? Det ser ju ändå rätt nice ut. Och bara låser bara... Oh my god, kolla så fluffiga de är. Jag var lite rädd för att de skulle bli kompakta. För det stod att det var jättelätt att få dem att bli alldeles för kompakta. Är de färdiga? Ja. Kolla här, så fluffiga och fina de blev. Oj, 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 vad fint. Hur gott ser inte det här ut? Ja, kolla bullarna, bullarna. Ja, alltså, oh my god. De ser så fina ut. Ja, alltså, kolla. Ja, alltså, de är helt perfekta. Ja, det är så jävla gott med egen bakare. Hembakat bröd, va? Mm. Mm. Ja. Det var gott. Riktigt gott och fluffigt. Det måste vi testa och baka. Vi flyttade över osten och kexen här. Matkoma. Mitt hår går långsamt utför. Varför? Vad tyckte du detta var fint? Ja, när det går på honom så är det färdig. Av någon anledning så är jag den enda som sitter och tittar på en fotbollsmatch som jag inte ens är intresserad av att se på. Jag håller koll också. Du måste kolla på lite TikTok, eller? Oh! Nej. Då får den andra lov att ta TV. Du tittar på skit som du vill se. Nej, det är du som gör. Här är tårtan som jag gjorde igår, som jag har plastat in. Oj. Den är saftig. Nice. Det sista man vill ha är ju en tårta. Kolla så gullig liten gräddtårta. Jag dör, den lutar väldigt mycket. Men vad ska man göra? Sebbe, ser du där i soffan? Hur det ser ut där och där jag sitter. Du kan inte, du förstör soffan. Vadå, hur sitter du? Jag sitter bara. Jag vet inte. Jag sitter bara. Jag sitter bekvämt. Men Sebbe! Du kan ju inte bara kasta iväg dem. Den lägger vi ner, för jag tänker inte gifta mig med den jävla kärringen i alla fall. Kan du inte ta en bit i mig också? Du klagar på allting, du klagar jag sitter och jag tar tårta, du förstår själv. Ska du filma när jag tar tårta? Ja, du filmar ju när jag tar tårta. Härifrån. Oh, vilken tår. Tårna alla. Du kastar den? Ja. Tror inte jag så? Jag bor! Man måste ju verkligen vara säker på att man... Sipper? Ja. Ja, jag råkade ställa den en gång och se hur det blev. Sitter man här på midsommar. Nu hade jag inte grädde inuti. Det får jag kanske smaka grädde. Skulle kanske haft ett lagom med det. Det hade nog varit bra. Men den var god ändå, tyckte jag. Var du haft marinsåsen med egna eller? Ja. Jag är jättetrött. Men jag tänker att jag filmar lite imorgon och så vi ses då. Det är några timmar senare nu faktiskt. Jag gick upp
ganska tidigt i morse. Alltså jag hade sån jävla huvudvärk när jag vaknade. Så när jag haft huvudvärk fram tills nu. Jag gick till mig och la mig igen i sängen på Sebbe. Sov. Och sen gick vi upp igen och ätit lunch. Men nu känns det lite bättre. Jag låg där i soffan i några timmar och bara... Min tanke var egentligen inte att jag skulle vlogga idag, utan jag tänkte att jag bara skulle vlogga igår. Men det känns inte som att jag filmade så jättemycket. Så jag kände att jag ville ha lite mer material till er, så att ni får en lite längre vlogg. Alltså så här, om en video är typ under 20 minuter så trycker jag inte ens på det. Så ja, jag vill gärna liksom så här komma upp i alla fall där runt 30 minuter. Egentligen hade jag tänkt att jag skulle fixa på balkongen. Jag har satt ihop en av delarna till inhägnaden. Så tänkte jag att jag skulle sätta ihop den andra delen. Men det har regnat hela natten. Det är dåligt väder fortfarande. Så jag kommer troligtvis inte kunna göra det idag. Så himla typiskt. Men det har ju varit så nu med hela det här projektet att allting blir liksom försenat på grund av vädret. Det går liksom inte direkt att styra över det. Så jag hoppas i alla fall att det blir bättre väder nu kommande vecka. Så att jag kan försöka bli färdig. Igår var verkligen en sån här dag när jag önskade att det var färdigt. Att vi liksom kunde, hade kunnat... Den är typ slut. Att vi hade kunnat sitta ute på balkongen med katterna liksom. Och typ sitta där och äta under ett parasol. Det var ju fint väder igår. Jag kanske ska ge mig på att... försöka rita av ett symönster och kanske packa upp någon flyttlåda och organisera in. Ni ska få se lite här framsteget på mitt lilla bygge. Här har vi en del. Jag har så här knutit fast den i räcket på balkongen för att jag var lite så här paranoid. Alltså det blåser ju mycket här så jag bara, tror jag att den kan blåsa iväg? Nej, kanske inte, men det kändes bäst att knyta fast den ändå. Och så la jag så här lite vikt på där. Men det här är ena sidan och den ska ju liksom stå rätt upp här. Och sen så har jag sågat ut och målat så att jag kan göra... sidan här. Men ja, det är alldeles för blött för att hålla på med det idag tyvärr. Skitväder. Du är i vägen. Siri, Siri, nej, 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 nej. Siri, Siri. Siri. Så jag fattar inte den överhuvudtaget. Jag vill se dig. Man vet inte vilken som är vilken. Så det är ännu svårare när du står på den. Modell 144, modell 142. Alltså jag tror jag kommer välja ett annat mönster för att det här är... Jag fattar typ ingenting. Jag har kanske hittat en kjol som jag vill göra. Men jag är inte säker. Alltså jag försöker så här tänka på... Alltså jag har ett gult tyg som jag väldigt gärna vill använda. Och det har varit väldigt fint i den här blusen. Alltså jag vet inte. Det är så svårt. Jag hittade i alla fall mönstret. Men det såg så konstigt ut för att det stod typ så här att det skulle vara knappar. Men det stod inget. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Vi får avvakta. Jag har ju fortfarande ingen ny symaskin så jag kan ändå inte sy någonting. Och jag måste sy gardinerna det första jag gör. När jag väl har tillgång till en symaskin. Men antingen så gör jag så att jag faktiskt försöker göra den blusen. För att jag skulle vilja ha alltså den blusen i det gula tyget. Eller så försöker jag göra kjolen i någon av de andra tygen. Mm.
Ni ser inget. Ljuset är inte så bra. Men klockan är nästan 7. Där. Ja, har typ inte gjort någonting idag. Jag trodde att så här verken släppte. Men den gjorde ju inte det. Jag har haft jätteont. Ni vet, mina käkar. Och sen så får jag ont liksom. I örat och i huvudet. Jag blir så här orolig. För att jag gjorde ju botoxen. Och så tänkte jag, ah, det har inte funkat. Men det är inte 3 veckor sedan än. Det kunde ta så lång tid. Så jag kan ju liksom inte utvärdera det än. Men ja, jag är jätteont. Jag ligger och gråter. Yay. Jag har inte ens orkat så här. Jag har färdigt verkningen. Den bara ligger här. Så kul kan man ha det. Men det får vara allt. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.